Hej och välkomna till Ett skepp kommer lastat. Jag heter Katarina Stensson och jag sitter här med Mattias Rubenton. Hej Mattias. Hallå, hallå. Hur är läget? Ja, det är bra. Vad bra. Idag tänkte vi prata lite faktiskt om vad piraterna i EU gör. Vi har ju piratpartister sitter från både Tyskland och Tjeckien i EU. Och de jobbar ju kontinuerligt med frågor som är väldigt relevanta för oss och för de flesta skulle ju vi vilja påstå. Och vi tänkte ta upp ett par av dem idag. Det som de jobbar med just nu. Mattias, du, jag vet att du har kikat lite på vad tjeckiska MEP, Member of European Parliament, Mikuláš Peksa har gjort, pratat om. Han sitter i budgetutskottet, som jag förstår det. Ja, han sitter i utskottet för budgetbevakning. Så att utskottet bevakar hur då framförallt kommissionen, men även andra institutioner, använder sin budget. Och en sak man har gjort då, det är att man kontrollerar så att inte pengarna missanvänds. Och i ett par fall så kom man fram till att det fanns evidens för ganska allvarlig misskötsel. Och då var Mikuláš med och röstade för att de institutioner, och det var då ministerrådet och två utskott i parlamentet, de ska få striktare kontroller och rapportkrav framöver. Och ifall misskötsel fortsätter så tillkommer fler sanktioner då. Det är väl egentligen deras huvuduppgift. Men sen så det som kanske är mer då intressant för en pirat rent sakpolitiskt är att man lyckades få igenom en rekommendation om att parlamentet ska stödja mjukvara som är då fri och open source i syfte att öka transparens och undvika inlåsningseffekter. Är det inom EU, alltså att det ska användas inom EUs organisation eller att man generellt sett ska stödja det? Jag tror att det är både och faktiskt. När det gäller transparensen är det kanske viktigare för parlamentets egna institutioner och så. Men jag tror att det gäller både och. Och att man kan se det lite för att när Julia Reda var parlamentariker då 2014-2019 så jobbade ju hon med något som heter FOSSA. Free and Open Source Software Auditing. Och det var ju då att EU avsatte pengar på sätt och vis som bug bounties för att stärka säkerheten i vissa fria program som både EU och andra använder. Jag vet att VLC och Apache var bland de stora projekten. Så att det verkar... Just det, så det innebär, the bug bounty innebär alltså att folk fick, kunde, om folk hittade fel i de här eller säkerhetshål eller något så kunde de få belöningar för. Exakt. Och det var ju då pilotprojekt för att undersöka lite hur man ska göra för att finansiellt stödja utvecklingen av fri och öppen mjukvara. Och det fick väl väldigt positiv respons? Ja, precis. Projektet blev ju förnyat direkt. Så FOSSA 3 tror jag de är inne på som kör nu. Så det projektet är levande fortfarande. Kul. Ja. Och det här verkar väl då tyda på att medvetenheten om vikten av fri mjukvara ökar och sprids i parlamentet på flera håll. Liksom. Man uppmuntrade också, intressant nog, till att använda fria sociala nätverk. Som alternativ då till exempel Facebook och Twitter. Det är ju intressant att man får igenom det. Att man uppmuntrar sina egna... Man uppmuntrar sina egna parlamentariker, ja. Och då även egentligen då institutionerna i sig. Även om jag inte vet hur mycket de vet. Jag vet inte hur mycket de använder sociala nätverk i nuläget. Nej. Men kan jag ju tänka mig att parlamentet finns på Facebook. Det hade inte förvånat mig. Det gör de nog säkert. Lägger upp propaganda. Jag tänker att det kanske också är för... Kan det vara också för egen kommunikation? Jag tänker som vi i Piratpartiet använder ju Mattermost för kommunikation internt som är en sorts, vad ska man, jag vet inte om man kallar det, det är inte ett socialt nätverk kanske, men en social plattform likt Slack till exempel, fast öppet, under öppen källkod. Så det kanske är den typen av tjänster de syftar på också, jag vet inte. Ja, det är ju mycket väl kunnat vara. Jag vet ju att man använder ganska mycket sluten mjukvara för intern kommunikation i parlamentet. Sen så har man då, såklart eftersom Peksa är tjeck, så har man gått in på det med missbruk av jordbruksstödet eftersom det är väldigt aktuellt i Tjeckien att Babiš missbrukar det. Just det, Babiš är premiärminister eller president eller något? Premiärminister, ja, i Tjeckien. Och han äger ju typ ett av landets största jordbruksföretag. Agrofort.
Så han, just det, så han sitter och beslutar om stöd till sitt eget företag. Ja. Just det. På många, alltså det handlar väl om miljarder. Ja, ja, oj, jättemycket pengar. Den gemensamma jordbrukspolicyn är ju den största budgetposten i, jag tror det är 40% eller något sånt av EUs budget. Åh, jävlar. 40%. Jag tror att det är något sånt. Mm. Så då är det ju rimligt att Pexa tar upp det också, tänkte jag säga. Eller att folk gör det generellt sett, oavsett om man är tjeck eller inte. Eftersom att det är en så stor post. Ja, och nu har ju kommissionen då utrett Babish, men mycket av utredningen har ju blivit hemlighetsstämplad och har varit jättedålig transparens. Och det är framförallt det som nu det här då utskottet för budgetkontroll har anmärkt på. För att ja, det är ju ett sätt att använda EUs budget som utskottet då får dålig insyn i och inte riktigt kan granska. Just de processerna, eller är det dålig insyn även i hur pengar fördelas eller hur beslut tas där? Nej, jag tror att det specifikt gällde kommissionens utredningar om hur pengarna har använts på marken och huruvida Babish har gjort sig skyldig till någon form av bedrägeri. Mm. Sen då den sista punkten som Pexa har skrivit om är ju att EU-parlamentet har ju väldigt hög grad av öppenhet i vilka lobbyister man träffar och när och så. Men ministerrådet är ju otroligt slutet. Mm. Så nu har det här utskottet gått ut och krävt att rådet ska bli mer transparent. Och till exempel använda då verktyget LobbyCal som Julia Reda då var med och utvecklade när hon var parlamentariker. Mm. Men ministerrådet består ju av, det är ju inte fasta, alltså Sverige har ju, om Sverige har en plats då så är det ju inte alltid samma minister som är där, utan på olika ministerrådsmöten så kan det vara olika ministrar som är där. Men innebär det alltså att de vill att alla ministrar i alla EUs länder överlag ska använda det här? Ja, det hade ju varit jättebra. Men jag tänker att de ministrarna är ju sällan de som är på marken och träffar lobbyisterna i Bryssel. Utan det är ju deras representanter som är på plats. Och det är väl då de som ska ingå i lobbyregistret. Okej, jag förstår. Helt rimligt krav. Så det om vad piraterna har gjort gällande budget. Mm, vad bra. Det andra som vi tänkte som ju pågår just nu. Vi har pratat om det här i ett tidigare avsnitt. Jag och Henrik. Jag kommer inte ihåg vilket det var. Men det är ju den här TEDEG. Alltså det är en förordning om terrorist-content online. Mm. Hur det ska hanteras. Så ni kan gå och kika, jag tror att det står i titeln på det avsnittet, om ni vill ha liksom lite bakgrunden. Vi tänker bara ge en update här idag, för det har utvecklats lite. Mm. En av de punkterna som vi har kritiserat är att framförallt ministerrådet och kommissionen i sina förslag vill ha med uppladdningsfilter. Det här var ju aktuellt förra året i diskussionen kring copyright-direktivet och kom ju med i slutversionen att det ska krävas någon typ av filter eller konsekvensen av så som lagförslaget är formulerat är att det blir någon typ av uppladdningsfilter. Och det vill man då försöka få med här också. Och parlamentet har ju tagit en annan position, men nu verkar i förhandlingarna som att man kanske har nått en kompromiss där det här ändå ingår. Patrik skriver ju i sitt blogginlägg att han tycker att det känns som om parlamentet nått en position där man hellre vill se ut som att man gör någonting när det gäller terrormaterial än att man gör rätt sak. Mm. Tråkigt. Ja, precis. Det är lite, jag bara relaterar nu till hela corona-grejerna som pågår nu. Det känns också där som att politiker bara vill göra någonting för att verka handlingskraftiga. Det gäller i och för sig många andra politikområden också, brottslighet och det ena och andra. Skitsamma om det funkar, vi ska bara visa att vi gör någonting. Exakt, vanlig metod. Tänker man inte på konsekvenserna. För det är ju riskerna med uppladdningsfilter, det kan ju ha stora konsekvenser. Dels på generellt sett på yttrandefrihet och liknande, för att de här filtrerna dels inte kan se skillnad på, vad ska man säga, laglig användning av dessa material, till exempel för forskning och utbildning och awareness och sånt, och det som faktiskt ska plockas ner som är, ska man säga, propaganda mera. Så det innebär att man har lagligt content och kanske i många fall viktig dokumentation av övergrepp till exempel. Och dessutom
kommer vara väldigt dyrt att skaffa sådana filter. Precis, ja, det är ju den andra poängen. Det är dyrt och det här är ju ett hårt slag mot innovation. Man pratar ju ofta om att man vill, alltså det är ett problem att de stora internet-techjättarna är alla amerikanska till exempel. Eller kinesiska kan de ju vara. Mm. Och att man vill ha fler europeiska internetföretag som stora. Och den här typen av förslag förstör ju helt de möjligheterna. Oh ja. Eftersom att det gör i princip omöjligt för mindre aktörer att uppnå de här, alltså att nå upp till de här kraven. Och då kan inte småföretag ta sig fram på den marknaden helt enkelt. Det är ett försprång för de här som redan är stora, som redan har pengarna att kunna köpa in dyra filter eller utveckla dyra filter eller vad det nu kan vara. Google har ju råd att slänga 150 miljoner eller mer på att utveckla ett filter. Mm. Men så att säga, om vi hade haft kommentarsfält på Piratpartiets hemsida så hade ju inte vi haft råd med ett sånt filter. Nej, och de har ju också råd att, vad ska man säga, om de blir ställda inför detta så har de råd med kostnaderna. Mm. Alltså de juridiska kostnader, de har råd med eventuella straff till en viss nivå. Men ett sånt fall kan ju helt döda ett litet företag. Oh ja. Eller en, det kan ju vara ideella organisationer också. Eller en privatperson. Eller en privatperson, ja. Och där kommer man ju in på det andra absurda förslaget, det här att man ska ta bort material inom en timme från klagomål. Mm. Det gäller att ha alarm på hela natten. Ja. Det är så absurt att man börjar skratta när man hör idén. Mm. Ja, där har ju istället, vad ska man säga, parlamentets förslag har ju varit att man har den här entimmesregeln, men det kan finnas undantag när det inte är rimligt för, alltså när det inte är möjligt helt enkelt för aktören att nå de kraven. Kan man ju känna att de kraven inte borde finnas överhuvudtaget? Nej, alltså jag kan förstå att det finns någon sorts tidskrav, men jag tror inte det är ett riktigt problem. Alltså det är inte så att man... Det är inte så att det är ett problem idag, så man löser liksom inget problem. För jag hörde till exempel att Facebook i genomsnitt plockar ner det här typen av material efter 17 minuter. Mm. Det är genomsnittstiden. Visst, då kan det ju vara så att det är några saker som tar längre tid än en timme. Men överlag så gör det ju helt klart inte det, utan det funkar. Så det är inte riktigt ett problem, utan man lägger till en lag som inte löser någonting. Och så öppnar man dörren för en massa typer av censurerande missbruk, eftersom det inte blir ett faktiskt myndighetsbeslut att ta bort materialet, utan formellt sett så blir det ju då plattformen som tar bort materialet. Myndigheterna har bara rekommenderat det. Och där får vi ju stora rättssäkerhets- och transparensproblem. Mm. Ja, för det är ju också en skillnad här i det ursprungliga förslaget från parlamentet och från rådet, är att parlamentet förespråkar att till exempel politiker inte direkt ska kunna kräva nedplockning av material från de här företagen, utan att det måste ske av en, man säga, independent, vad heter det på svenska? Oberoende. Oberoende, så heter det. Oberoende, ett oberoende råd eller myndighet, eller man ska säga. Och det är ju superrimligt, om man dessutom tänker på att det här är en EU-förordning. Så vi pratar annars om att enskilda politiker i andra länder, Grekland, Polen, vad man nu vill, ska kunna ta bort material från svenska hemsidor utan rättegång eller liknande. Ja, det är absurt när man förstår konsekvenserna av det förslag som rådet och kommissionen har lagt. Mm. Alltså det, och deras argument är väl att de vill kunna, att det ska kunna ske snabbt, att de ska kunna plocka ner saker direkt, att de ska kunna bestämma. Men de tänker ju inte längre än näsan räcker liksom. Nej, precis. De har ju väldigt låg förståelse för vad de föreslår. Mm. Helt enkelt. Ja, det är skrämmande att de sitter och ska besluta om vår verklighet, vår vardag. Ja. Det är skönt att vi åtminstone har några pirater nere i parlamentet som bevakar våra rättigheter. Ja, och det är ju det som ger lite hopp, tänkte jag säga. Att det finns ju faktiskt två pirater som på ett eller annat sätt är delaktiga i de här förhandlingsprocesserna. Patrick Breyer, som är tysk piratpartist, är ju shadow rapporteur, tror jag, i gruppen i utskottet LIBE, alltså utskottet för
Vad blir det på svenska? Medborgerliga rättigheter? Ja, något sånt. Och sen har vi också Marcel Kolaja som är tjeckisk pirat som sitter i utskottet för konsumentskydd och liknande, som också är delaktiga i den här processen. Eller de får ha någonting att säga om det i alla fall. Sen så kan de ju inte, tyvärr, bestämma exakt hur det här ska se ut. Det hade man ju önskat. Ja, det hade ju varit skönt. Det hade varit väldigt nice. Behöver fler pirater så vi kan ta alla poster. Exakt, nu tar vi över. Men det ger i alla fall lite hopp att vi kan... Vi vet hur stor skillnad... Nu nådde det inte hela vägen fram, men om inte Julia Reda hade funnits där när vi höll på med upphovsrättsdirektivet så vet vi tusan hur den här lagen hade slutat. Den har blivit väldigt mycket sämre. Väldigt, väldigt mycket sämre. Så det ger ändå lite hopp att vi har ett par pirater på plats. Så får vi följa deras arbete också. Fortsätta följa det framöver. Mm, det ska bli spännande. Verkligen, och ni kan läsa lite mer, vi kommer länka här till bland annat Patrick Breyers blogginlägg om den här processen med Terreg och Miklos Peksas inlägg om budgetarbetet. Så om ni vill veta mer så kan ni kika där och följa dem. Kan rekommenderas. Mm. Vad bra, men du, tack för idag Mattias. Tack själv. Mm. Och tack för att ni lyssnar. Hej då. Hej. Thank you.